Tjena Majestyman och välkomna till Reddit Kaos. Ni kanske kan höra på min röst att jag är jävligt nyvaken. Så jag vaknade klockan 15 idag och gick upp och bara spelade in direkt. Klockan är bokstavligen 15 nu. Så ni kommer behöva stå ut med ASMR-röst ett tag. Det är nu man ska sjunga så här låtar som behöver mycket bas. Jag matar mina tabletter i den, lyssnar och glömmer tiden, tar ett glas vin i ångan av maskin. Jag har ingen aning hur det lät, men ja. Som ni vet så har vi haft en vattenpistols-fade. Den här faden är mellan nya members och members som har valt att hoppa av. Och om vi kollar på våran member bar just nu så kan vi se att vi ligger på 535. Vad låg vi på förra avsnittet? Om vi kollar på förra videon kan vi se att vi låg på 538. Och nu ligger vi på 535. Så jävlar, ni har kämpat emot detta ganska bra nu. Om vi kollar på den här grafen över hur många members jag har fått så kan vi se att här började ju faden. Och sen efter det så gick den ner en jäkla massa, sen nämnde jag den. Och nu sitter den praktiskt taget rakt. Det roliga är att om vi kollar ovanför här så kan vi se nya medlemmar senast 31 dagarna. Och uppsägningar senast 31 dagarna. Och de är också extremt lika. Så resultaten är inne. Och jag tror jag räknade fel i förra videon, om jag ska vara ärlig. Om jag minns rätt så har jag för mig att jag bara tog hur mycket jag hade förlorat i members. Jämfört med hur många jag fick i members. Men det är ju inte rätt, för om vi hade räknat att jag förlorade 3 members denna gången och jag tjänade 40 stycken, då känns det konstigt att vi gick ner 3. Då måste det betyda att vi gick ner 43, inte bara 3. Så med de tankarna så är det alltså 43 versus 40. Så 40 nya, 43 som hoppat av. Och det betyder att vi är väldigt nära krig just nu. Väldigt i mitten precis. Och jag kan också säga att väldigt många som hoppar på igen har varit folk som har hoppat av tidigare men som hoppat på senare igen. Så det betyder att vissa på den här sidan bedragit den sidan och gått över till den här sidan istället. Det är thick plottens. Men om man kollar på förra veckans och denna veckans så har det definitivt gått bättre för den blåa sidan. Och så länge vi lyckas hålla oss över 50%, då går vi plus. Och självklart vill jag säga tack så himla mycket till alla som har blivit members. Men vi har ett kort till att dra för den blå sidan. Och det är det tunga artilleriet. Och det tunga artilleriet är att se om vi kan vinna någonting som bidrar till den blå sidan. Så då ska vi se. Jag tar och skrapar de första 6 här. Då ska vi se här, 2 stycken TV-triss, 2 stycken 30, en 60 och en 100 000. Då ska vi se här vad vi har, en miljon, bara så här lite casual. Och här har vi 90, vilket betyder att det är väldigt låga odds nu, vi har typ ingenting som matchar. Om vi får en 30 där då, men det är inte mycket att lägga partiller i. Så vi har en till miljon. Så nu får vi bara hoppas att det är en miljon här. Jag har lite doubts alltså. Okej, 0 gånger 1. Fan. Okej, den blå sidan måste klara sig själv för nu. Men ja, vi försökte i alla fall. Och by the way, glöm inte att köpa merch. Sponsrat av ASMR Marcus. Och nu hoppar vi över till members ilandsproblem. Angelica skriver, below, vart member, bara för 90GQ create, men hinner inte med att kolla på allt. Det är ett väldigt tufft problem att ha, Angelica. Och jag förstår hur du känner. Jag hinner aldrig med att kolla på Netflix-serier heller. Karin skriver, det står ingen ström. Och kanske du måste ta och klicka på F5-knappen för att uppdatera hemsidan. Ibland blir det så på YouTube att det är randomly bara inte fungerar. Men jag förstår hur du känner. Nesselelle, som vi alla känner till, har skrivit, det hade varit häftigt om Mara var en hemlig agent i verkligheten också. Hehehe. Det är verkligen ett Ilans problem att Marcus inte är en hitman. Apropå hitman, det har kommit ut 3 stycken nya oklippta hitmans för members. Och de är hur kul som helst. Och jag har med mig Kia och Ville Olof i 2 av dem till och med. Och det ska komma ut en till för jag har redan spelat in den också. Och den är 2 timmar lång. Holy crap. The Fine Player har skrivit, blev nyligen member och satan var skumt i att höra förprat innan normala introt. Ja, exakt. Jag brukar ha ett förprat innan och ibland också ett efterprat bara för att snacka om hur typ videon gick och sånt. Så ja, det är så det är att vara member. Man får se allt.
Det är råmaterial. Det är bokstavligen råmaterial. Jag lägger inte in det i ett redigeringsprogram eller någonting. Jag laddar upp det direkt. Så det ni ser är från och med att jag klickar på record tills jag slutar klicka på record. Eller, jag klickade på record här tills jag klickar på record igen. Jarve Brak har skrivit: jag älskar Retail Tycoon 2-serien, men jag måste erkänna att detta var bättre. Fortsätt med detta spelet. Till er så ser den en kommentar och inte en memoren. Blir det? Vi fick 5 oklippta videor bara idag. Ja, det fick ni faktiskt. Jag missade att ladda upp oklippta videos på typ 2-3 dagar eller någonting. Och så hade jag spelat in Hitman och allting under tiden. Så jag fick 2 stycken Hitman, 2 stycken Create och Factory Simulator på samma dag. Allting oklippt. Crazy Boy skriver: förlåt mig, men jag avslutar mitt medlemskap. Det är lite svårt med pengar just nu, men jag lovar att jag ska bli medlem igen snart. Kan inte säga när då. Jag hör ju i ditt menar nu att du mår dåligt över detta. Gör inte det. Det är lugnt. Det är hur lugnt som helst. Och du ska aldrig någonsin känna att du mår dåligt över att du inte är member. Det finns ingenting som säger att du måste vara medlem på min kanal. Och jag blir inte ledsen överhuvudtaget om du droppar ditt medlemskap. Och ifall det är vattenpistolsfejden som har fått dig att känna att du måste säga förlåt för att du blir en av den andra sidan. Så nej, det är bara en kul grej. Jag har inte någonting, alltså båda sidor är bra. För att båda har valt att bidra oavsett vad. Även om du hoppar av senare, då har ändå bidragit tills den punkten. Och jag är sjukt tacksam fortfarande. Här kommer det igen, Vilgut säger: förlåt Stem, så jag måste säga upp min mail. Säg inte förlåt. Ni ska ta hand om er själva först och främst. Jag mår inte bättre ifall jag får höra att ni tog era sista pengar och blev member. Det är inte en bra grej överhuvudtaget. Behåll era pengar om ni har dåligt med pengar. Och nu hoppar vi över till partybots. Jag har gjort en sak som jag är jävligt nöjd över, så jag vill ta och visa upp. Det här är en loot crate. Så det här är en av de grymmaste loot cratesen. Och jag bara tyckte den så jävla nice ut. Sätter vi igång den här på renderingsmode, så ska ni se att saftigt. Det här är också min mest avancerade modell gjord i 3D. Och in game så kommer obviously allt av det här snurra, vilket kommer se ännu grymmare ut. Dock tyvärr in game så kommer det inte se så här grymt ut, för just nu kör jag Cycles här som renderingsmotor, och det kommer vara närmare det här förmodligen in game. Men även detta ser jävligt coolt ut dock. Så det här är en låda man kommer kunna vara poppa upp locket på och få frilar ur och säga: ja, det kommer vara nice. Och by the way, om ni inte har wishlistat partybots på Steam än, så sök på partybots på Steam och wishlista det där, eller önskelista om ni har det på svenska. Att wishlista är helt gratis, och ni får ett e-mail när partybots väl släpps också. Så nu tar vi och hoppar över till Reddit. Krig? Nej. Vattenpistols fight? Yeah. True. Du har inte postat på Reddit, Kaos. Panik! Du har din skoldator. Kom! Skolan har bannat Reddit. Panik! När jag gick i skolan så hade hemsidor inte bannats överhuvudtaget, för de hade inte kommit på att det gick att göra än. På andra sidan så fanns inte så jävla många hemsidor heller. Ni gick ju create fan art. Nice! Fan vad cool! Jävlar! Vi rider på de här jävla skeletthästarna. Alltså det är Max här, jag, Kia här, Dr. Tid med ett sånt svärd. Jävlar, den här var skitgrym. Mipmop Mini 2 har gjort den här. Tack så mycket. Stams har blivit kriminell. Crimsite. Jag tror den här postades ganska mycket på Reddit under de första dagarna. För att det här är ett väldigt tidigt avsnitt. Men jag kan inte komma ihåg om jag läste upp det. Jag gjorde marre i slöjden. Åh, det är jag. Jag trodde det var taget en skräckfilm. By the way. Kamera, hallå, by the way, Stamsa 2022. Det är bara ett random citat och du kan citera vad som helst. Just det ögonblicket var faktiskt ganska kul, men om man läser så här så fattar du inte vad det är som händer. Smulig och söt från inte GQ Create. Så någon gjorde en version av mig där jag är smulig och söt. När man ska förklara hur sin favoritlåt går för sina kompisar. Allting är perfekt i musiken. Det låter i bakgrunden när den, precis när den zoomar in. Och sen när den är klarzoomad. Och sen gör jag tricket på en boo-boo i musiken. Så det blir en boo-boo. True.
Apropå förklara låtar. Det känns som varje gång jag ska sjunga en låt för att visa vilken låt det är jag menar, så sjunger låten så jag tror att den går. Och sen säger alltid den andra personen, hur bra jag än sjunger, så säger den alltid, du sjunger ju så dåligt att jag inte ens kan veta vilken det är. Sen spelar jag upp låten till dem och de bara, aha, den låten. Och jag bara, ja men det var ju så här jag sjungde. Och han bara, ja, det var det kanske. What's up with that? Liksom bokstavligen hela tiden, varenda version säger så. Det är som att vi inte kan höra låten i större kontext. Och det kanske är samma sak för mig, jag har ingen aning. Det kanske är åt båda hållen. Men det känns som att sånt händer hela tiden. Att det är så här, man ska sjunga en låt och så bara känner du inte igen den alls. Sen lyssnar man på låten och så sjunger man den igen. Och så fattar de helt hur det är, bara för att man sjunger den helt okej liksom. Som jag sjunger till er. Då borde ni höra exakt vilken låt det är. Men om ni inte vet vilken låt det är, så har jag gjort en video med exakt hur jag sjunger med den låten. Fast 2016, så 8 år sedan. Här har vi. Även om jag sjunger ur takt eller ur ton och allting, man borde kunna höra vilken låt det är om man vet vilken låt det är, såklart. Så vackert att man blir tårögd. Helt ärligt talat, lyssna på den här 1000 gånger. Varför finns det autogenererade undertexter på nederländska? Okej, vi kan slutsnacka om den här nu. Och det där hade egentligen ingenting med den här videon att göra, men det är en sak jag har tänkt på. Det känns som att man aldrig kan sjunga en låt för att få folk att fatta vilken låt det är. Och det går säkert båda hållen också. Alltså, när folk sjunger till mig så är det nog extra svårt för mig också att lyssna vilken låt det är. Reddit Chaos be like, bara reagera på Reddit. Snacka member, skrapa trist, reagera med member, kommentarer och sådär. Egna videos och på Reddit och läsa nya members. Let's go. Hade det inte varit tråkigt att bara reagera på members, hallå? Eller jag menar Reddit. Jag kan inte ens säga. Hade det inte varit tråkigt att bara reagera på Reddit. Oh my god, Noomis har gjort en fanart av Villika. Cool park, Ville. Det här var ju min idé. Jag ska inte textruta till mig. Skitbra fanart det. Average Stamsite and the Others fan. Average Dr. Tid Enjoyer. För er som är Average Dr. Tid Enjoyer så streamar faktiskt Dr. Tid på Twitch på Create. Och länken kommer finnas i beskrivningen. Stamsite sjung med. Har det här blivit en sån här grej nu? Vad fan? Den börjar ju mitt i. Varför klipper alla så att den börjar alltid mitt i? Jag fattar inte, det var så med den andra också. To church, I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that deathless death. Good God, let me give you my life. Take me to church. Marre på disco. Så jävla nice allting till musiken här. Liksom, pow pow. Pow pow. Ta! Det är så jävla, kolla det här då. Saftigt. Det hade typ kunnat vara jag. Och lyssna nu, nu kommer droppet. Nu kommer droppet. Pow pow. Pow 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 pow. Pow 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 pow. Pow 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 pow. Puff. Pow pow. Tror att jag aldrig går på diskus. Jag har aldrig skämt ut med helt. Railroad map av Nuretia i pixel art. Vad coolt. Ja, det ser ut som en riktig karta liksom. Jag älskar att ha också byggt upp typ de viktigaste byggnaderna. Så här är liksom towncentret. Här är fabriken. Vad cool. Jävlar, grym. En sten med ben som heter Gren säsong 2 avsnitt 1. Nu börjar det.
What you didn't know you needed but can't live without. Det är med mig som heter Gren, episode 1, säsong 2. Nu kör vi. Och så kommer vi till nyheterna efter reklamen. Nudlar! Skate-nudlar! Välkomna till nyheterna, där vi idag ska titta på den gyllene skateboarden som anses vara den bästa skateboarden i mänsklighetens historia. Men det kommer inte vara till salu för att den är helt ovärderlig. Bank. Hur ska han ta sig in? Varför skulle den vara i banken? Det borde väl vara typ ett museum eller någonting. Varför skulle de hålla ett skate på banken? Ja, den är helt ovärderlig. Liksom. Ingen kommer någonsin få åka den. Vi lägger in den på banken. Okej, hur ska han ta sig in? Fönstret? Genom taket? Eller picka? Ja, okej, vi får väl se vad folk skrivit. Pickaxe genom taket, Minecraft Ooga Booga pickaxe mode. Pickaxe genom taket, hugg taket med ett fönster. Pickaxe taket genom taket, haha Ooga Booga taket pickaxe. Pickaxe genom väggen, pickaxe genom taket. Folket har talat, de vill att vi ska hugga med en pickaxe genom taket. Jag älskar att det bara stå pickaxe, säg inte ens var jag kommer hugga någonstans eller någonting. Och det här är bara, det, vadå, är det ett öppet fönster på banken? Varför skulle banken, varför har banken inte liksom guarded fönster? Det ska vi järnbalka förbi de där jävla fönsterna. Här har vi Mip Mop Mini 2 som ritar av smarriga Sammes fanart på Sam's Not Sam's fanart på Dr. Teeth. Så det är ytterligare fanart på en fanart. Och det där var fanarten som ritade av. Ja. Sen har vi Sam Not Sam som gjorde den första fanarten som nu har gjort en fanart på en fanart av en fanart på en fanart av Dr. Teeth. Nu måste vi se hur skillnaden blev mellan den här och den första Sam Not Sam lite. Så originalet är den här. Vi har gott om tid för vi har Dr. Tid. Och nu efter 4 ommålningar så ser det ut så här. Så det här är alltså samma person som har målat den här bilden som har målat originalet. Fast här målar han av själva bilden som har blivit avmålad 2 gånger innan. Tack så mycket Maria Samme som ritade av Sam Not Sam's fanart som sen ritades av Mip Mop Mini 2 som sen ritades av Sam Not Sam igen. Ville Olif was here. Det var jävligt cool. Det är någon som faktiskt byggt min Stamsite-logga i Scrapcanning. Skapade Ville Olof. Känner igen som fan. Du måste ha varit med på typ streams eller någonting. Jag vet inte. Jag känner igen ditt namn hur mycket som helst. Jaha! Ville, vad har du att säga för dig själv, hallå? Jävla skit, ej. Det är ganska kul, faktiskt. Köpte precis en av de 2 sista av den här tröjan. By the way, köp merch. Let's go! Tack så mycket. Finns det bara en kvar nu? Alltså? Jag tror den sista är slut också. Det står inte slut i lagen, men jag vet att de manuellt måste uppdatera det. Men däremot, direkt försvinner köpknappen. Så jag kan inte ens köpa en av dem. Vilket betyder att det är slut. Så tack så mycket till alla som har köpt. Det betyder att vi har sålt 200 stycken limited edition tröjor. Och den här lär nog aldrig komma tillbaka igen. Den lär komma i en annan färg, men den lär nog aldrig komma tillbaka i blå igen. Jag tror du nu kollar på dig. Alltså, vart är du? Här borta! Ja, där är fruktavdelningen! Heter det ananas eller ananas? Nej, det heter pineapple. Och här har vi... Den där grejen är ju jättegammal. Det måste inte alls betyda att han kollar på mig. Varför jag drog samma röta skämt så betyder inte att det är... Alltså alla drar ju det. Det är standardskämtet. Det är som att säga att en ketchup gick över vägen och sen blev den påkörd och nu är den... Wait, ketchup. Tomater. Ni fattar grejen. Det är en sån grej. Alla säger det på det där sättet. Däremot, jag är lite nyfiken på hur fan kollar på mig. Då ska vi se, sök kommentarer, Duno. Är Olof han som är från Duno? Ja, jag tänkte att Duno-kommentarer skulle komma fram. Inte att de skulle bara snacka om Olof. Här har vi det. Duno verifierar och allting och skriver en kommentar. Gör en Roblox-tröja för 100 000 Robux så köper jag. Åh, det här låter som en sån här get rich fast scheme. I kanske will. Alltså då måste det faktiskt vara en bra tröja, annars hade jag mått dåligt. 100 000 Robux, vi ska konvertera det. Okej, 10 000 kostar 1 000 spänn. Så 100 000
kostar 10 000. Är du seriös, Duno? Hallå? 10 000 svänger du väl fan inte ge mig? Ni får skriva i kommentarerna om ni vill att vi ska challengea Duno till hans bett. 100 000 Robux. Det är sjukt mycket. Och han skrev detta för 2 månader sedan. Så han kanske inte ville längre. Vem vet? Hur missar jag detta meddelandet? Hur missar jag detta meddelandet? Eller så kanske jag såg det, men jag bara tog det som ett skämt. Men i alla fall, frågan var, kollar du nog på mig? Jag tror det. Men det där var i alla fall allting för idag. Nu ska vi ta och läsa upp alla som har blivit member på senaste. Och det är de här: Kroxy, Gustav Gaming, Ait, Gustav Eneberg, Last Hour of Life, Johan, Robban, Simon Posse, Vilbon Cool Bonin, Kevin B, Didrik Bokander, Angelica Rengerstam, Magnus Eriksson, Elektromelle, Valle, som har en header, det står Marre skulle bli glad om han såg detta, men absolut inte Marcus. The Fine Player, Tore Gamer, som också gör en massa 90EQ crate by the way, så fan, gå in och kolla på hans videos. Jakob Andersson, Ann-Charlotte Wiklund, Samuel H1205, Kraftverk. Och det var alla nya sedan förra gången, men det är många som har hoppat in som har blivit member igen, så jag vill också säga tack så mycket till er. Och vi har en noteworthy också. Christian Andersson är tillbaka. Jävlar Christian, tack så himla mycket för att du är ultra generös member. Och tack så himla mycket för att du har kommit tillbaka igen. Och med det sagt så vill jag ta och tacka alla er för att ni har kollat på den här Reddit Chaos. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.